Jag blev utvald att delta i Stefans betatest och snacka om att jag är glad att jag gick med i The Bitcoin Code. Jag har använt mjukvaran i 37 dagar nu och jag har redan tjänat över 400 000 euro. Jag har betalt av lånet på mitt hus och min sons utbildning. Och jag kunde äntligen sluta på det jobb som jag hatat så länge och surfa nu på Bitcoin-vågen.